När man håller på med olika spel brukar man ofta försöka lista ut hur stor chansen är att någonting händer. På mattespråk brukar man kalla det för sannolikhet. Och en vanlig grej som man brukar tänka på då är kanske tärningar. Och då vill man kanske veta hur stor är chansen att jag får en sexa när jag slår så här. Och det känns ju som att oftast får man inte en sexa. Men ibland får man det. Och hur stor är sannolikheten? Jo, det är ju 6 stycken sidor på tärningen. Så det är 6 olika möjligheter. Och det är bara en av sidorna som visar en sexa. Så då säger man att sannolikheten för att få en sexa är en sjättedel. Och det här som jag har skrivit där, P, det är mattespråk eller förkortning för sannolikhet. Så, och sätter jag då en sexa inom parentes så betyder det här sannolikheten att få en sexa. Så det är en liten förkortning med mattespråk. Och det är en sjättedel. Om jag då tänker så här, sannolikheten att få mer än en trea, hur stor är den? Jo, då måste jag tänka så här, vad betyder det? Sannolikheten för att få mer än en trea, det är ju alltså sannolikheten att få en fyra, femma eller sexa. Och vad är sannolikheten för det? Jo, det är ju 6 sidor och 4, 5 och 6, det är ju 3 av de sidorna. Så att det är ju hälften så stor chans att man får en 4, 5 eller 6. Alltså hälften så stor chans att man får mer än 3. Så sannolikheten är, om man skulle vilja, kan man säga 3/6. För att det är 6 sidor och det är 3 stycken sidor som visar 4, 5 eller 6. Men 3/6 är också samma sak som hälften. Så det är hälften så stor chans att man får mer än en 3. Här har jag ett antal kuber i 3 fina färger. Och nu är frågan då, hur stor är sannolikheten att jag skulle ta just en röd? Och då tänker jag också att jag skulle blunda och ta en slumpvis här ur högen med kuber. Hur stor är sannolikheten att jag tar en röd? Då får jag se hur många olika finns det. Det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kuber. Så att det finns 9 möjligheter och 2 är röda. Så sannolikheten att jag tar en röd är alltså 2/9. Sannolikheten då för en gul är ju på motsvarande sätt 4 stycken gula finns det och det är 9 stycken kuber. Och sannolikheten för att få en blå är då 3/9, så det finns 3 blåa kuber och 9 kuber sammanlagt. Ibland när man räknar sannolikhet är det inte lika självklart som i de här exemplen jag gjorde nu. I verkligheten så ser det ofta lite annorlunda ut. Om jag till exempel säger så här, hur stor är sannolikheten att ni kommer vara i skolan på lördag, då är sannolikheten 0, för det kommer ni inte att vara. Hur stor är sannolikheten att ni kommer ha prov på det här, om jag frågar så? Så tror jag att vi skulle kunna säga att det är 100%, för tittar ni på er planering så står det att vi ska ha prov på det här. Så att då är sannolikheten 100%, eller 1 skulle man kunna säga också. 1 är ju samma sak som 100%. Vi kan också ta såna här saker som är lite, så att vi inte riktigt vet. Till exempel, hur stor är sannolikheten att Sveriges herrlandslag i fotboll kommer komma till EM? Och det ska de ju spela om här och det vet vi inte riktigt. Men många tror att Sverige har en ganska god chans. Och då kanske man skulle säga att det är lite över 50% chans. Men det vet vi inte. Så det kan vi inte räkna ut exakt. Men vi kan göra en gissning på sannolikheten för det.